Radio Est som är socialdemokrat. Detta är Radio S som är socialdemokrat med Jan-Ivar Johansson. Det vi sänder är ett oberoende socialdemokratiskt program där styrgruppen utgörs av nätverket Radio S. Vi som sänder är politiskt, kulturellt och samhällsintresserade människor som från socialdemokratiskt perspektiv vill ge vår syn på samhället. Åldersmässigt är vi från 16 år till 60 plus. Skulle du vilja vara med i vår grupp så anmäl ditt intresse till mig på telefon 070 315 70 84 eller på mail jarjon69@student.ume.se. Jag finns också på Facebook om du söker på Jan-Ivar Johansson. Där har Radio S-gruppen också en intern sida för diskussion och planering. Internationella kvinnodagen inträffar 8 mars varje år och uppmärksammar ojämställdhet och kvinnors situation över hela världen. Den internationella kvinnodagen instiftades redan 1910 av den socialistiska världsorganisationen Andra Internationalen, vilket förklarar att socialdemokratins partisekreterare kom till Luleå och under en kväll på Lillan pratade om denna dag som är till för att lyfta fram kvinnors plats i samhället och stödja kravet på alla människors lika värde, att det ska gälla även mellan de två könen. På Andra Internationalen sa man att varje år i varje land ska man på samma dag fira en kvinnodag under parollen "Rösträtt för kvinnor ska ena vår styrka i kampen för socialismen". Vid Förenta Nationernas första internationella kvinnokonferens i Mexiko 1975 togs initiativ till att införa en gemensam kvinnodag. FN:s generalförsamling beslutade sedan om detta i en resolution 1977. Sedan 1978 finns 8 mars med som internationell kvinnodag på FN:s lista över högtidsdagar. I och med FN:s erkännande kan man säga att den internationella kvinnodagen ändrades från att ha varit en socialistisk kampdag till en opolitisk högtidsdag. Men hur man firar den varierar mycket mellan olika länder. På flera håll har den mist sin politiska innebörd och istället blivit en dag då man uppmärksammar eller uttrycker sin kärlek till kvinnan i samma anda som mors dag eller alla hjärtans dag. I andra länder har dagen kvar sin politiska prägel då man fokuserar på kvinnors kamp för lika rättigheter och på den ojämställdhet som råder i samhället. Och det är väl det som ledde till att den socialdemokratiska partisekreteraren kom till Luleå för att hjälpa luleåborna att fira sin kvinnodag. Varsågod, Madeleine Hansson. Verksamhetsledare på ABF. Vad vi nu kickar igång här under eftermiddagen är ett samarbetsprojekt i grunden mellan ABF Norr-Luleå, RFSL, Luleå Norrbottens län och LTU. Och det här arrangemanget eller föreläsningen är också i samarbete med Socialdemokraterna. Feministiska nedslag, som är huvudarrangemanget som det här är en del av, var en tanke som dök upp på kontoret för ett tag sedan. Utifrån att vi diskuterade jämställdhetsfrågan och kom fram till att vi tycker inte att den går framåt, utan i vissa fall så till och med backar den. Och då sa vi så här, hur ska vi göra för att lyfta den här? Hur ska vi göra för att få människor att börja jobba och fortsätta jobba med just de här frågorna? Och då sa vi det, vi kommer ägna året åt feministiska nedslag. Vi börjar den här veckan, för det är internationella kvinnodagen på lördag. Och sen kommer vi köra aktiviteter hela den här veckan. Och ni har fått på borden ett litet program som lyfter just de här frågorna. Men det slutar inte där, utan vi kommer också fortsätta jobba. Så det kommer komma feministiska nedslag under hela året. Så när ni ser den här loggan i kronan så vet ni vad det är som kommer. Och nu ska vi kika igång med att prata jämställdhet utifrån ett valperspektiv. Och vi har förmånen att ha Karin Thin här. Så jag tänker inte säga mer än så, utan välkomna henne upp på scen. Och säga ett stort välkommen. Vad roligt att du vill köra igång det här initiativet. Så
mest funderade på om Karla var i vägen, så då slutade jag tänka på något annat. Skicka med dig den. Ja, men då tar jag den. Säg till när du vill ha tillbaka. Ja, annars glömde jag det. Det kommer inte jag göra, för det är så varm och skönt. Hörrni, det här tycker jag var ett superbra initiativ av er. 8 mars är en viktig dag. Det är härligt att 8 mars som dag, eller som dag i form av internationella kvinnodag, finns kvar och att vi fortsätter att fira den. Men det ligger väldigt mycket i att vi kanske många andra år, ursäkta mig, på året glömmer bort jämställdhetskampen, glömmer bort arbetet för jämställdhet, vi glömmer bort att när vi planerar i vardagen för olika saker att faktiskt ta hänsyn till jämställdhet och feministiska frågor i de beslut som vi alla fattar var och varannan dag. Jag tänker prata om, eller jag har blivit ombedd att prata om, våra valprioriteringar ur ett jämställdhetsperspektiv. Och då ska jag börja med att säga att det här året har vi faktiskt 4 val. Vi har EU-val 25 maj och 14 september har vi riksdags, landsting och kommunval. Och det är klart att jämställdhetsfrågor är jätteviktiga frågor i alla de här valen. Alla valen, men på helt olika sätt. Vi hade vår partikongress för ett knappt år sedan i Göteborg där vi tog ett valprogram för nästa, ett framtidskontrakt kallar vi för. Ett framtidskontrakt som pekar ut våra prioriteringar för de nästa 4 åren. Och där har vi prioriterat en hel del frågor som är direkt riktade kring jämställdhetsområdet, men också frågor som är indirekt riktade kring jämställdhetsområdet. En av de saker som vi första gången tog beslut om och som jag tyckte var väldigt bra, det var att en av våra målsättningar är att se till att höja sysselsättningsgraden för kvinnor, så att sysselsättningsgraden för kvinnor och män är lika hög. För det är ju faktiskt jobb som är grunden, inkomsten, som är grunden för det liv man lever när man jobbar, om man kan försörja sin familj, om man kan få en pension när man blir pensionär, och vilket liv man har. Att då kvinnor i genomsnitt tjänar betydligt mindre än män är den största ojämställdhetsfrågan att faktiskt jobba med. Och därför tog vi beslut på vår partikongress om att sätta upp ett mål om att kvinnors och mäns sysselsättningsgrad skulle bli lika. Då jobbar vi i alla fall lika mycket, men det löser ju inte automatiskt lönfrågan, så den kan vi återkomma till. I helgen så var jag på Europapartiet. Vi har ett europeiskt systerparti som heter Europeiska Socialdemokratiska Partiet helt enkelt. Vi hade vår kongress i Rom och tog ett valmanifest. Och en av de viktigaste frågorna för alla socialdemokrater inför EU-valet, det är att på engelska heter close the gender pay gap. Det vill säga att arbeta för lika löner, för lika lön för lika arbete i alla europeiska länder. I Sverige är det en stor utmaning, men utmaningen är ännu större i många av våra grannländer runt omkring på den europeiska kontinenten. Utöver det så pratar vi också mycket om i det här EU-valmanifestet och gemensamt för alla socialdemokratiska partier i Europa. Att bygga ut barnomsorgen, att se till att det finns äldreomsorg så att man kan arbeta, att se till att skolsystemet fungerar så att flickor och pojkar får samma möjligheter. Det vill säga att se jämställdheten som en viktig fråga för både människors frihet och för utvecklingen. Den här glömde jag lägga bort. Per, kan du ta den här? Ja, gör det. Sen kommer jag ringa igen henne. Så att i EU-valet så kommer vi fokusera på jobbfrågan, jobb och schyssta villkor på arbetsmarknaden och klimatpolitiken. I jobbfrågan så är en av de viktigaste frågorna att faktiskt alla har samma möjlighet att ta jobb och samma möjlighet att få en schysst lön för lika arbete. Det vill säga jämställdhetsfrågan kommer att vara en jätteviktig fråga för oss i EU-debatten. Sen är det en annan fråga som är backare, minst om man kan säga, på EU-nivå. Det ser förskräckligt ut i Spanien, men också i en del andra sydeuropeiska länder, med kvinnors rätt till att bestämma över sin egen kropp. När man idag förändrar abortlagstiftningen i en riktning som är, man drar tillbaka den till för tiden för mycket länge sedan i Sverige. Och man förväntar sig att kvinnor, om man drar tillbaka samhället helt enkelt i en väldigt konservativ riktning,
Så att i EU-valkampanjen så tycker jag också att vi ska komma ihåg att fråga Moderater och andra varför deras systerpartier, för det är faktiskt Moderaternas systerparti i Spanien, som idag föreslår och fattar beslut om en abortlagstiftning som leder till att kvinnor faktiskt i princip kommer att ha omöjligt att göra abort om inte barnet har kommit till under ganska förskräckliga omständigheter. Kvinnors möjligheter att faktiskt bestämma över sina egna kroppar beskärs förskräckligt i många länder i södra Europa, och det är Moderaternas systerpartier som styr de länderna. Huvudsakligen kommer det att vara jobbfrågan i Europaparlamentsvalet. I den svenska valrörelsen, det svenska valet är ju 14 september. Europaparlamentsvalet kommer att bli viktigt eftersom parlamentet har mindre makt. Vi försöker göra styr, för det ska vara för mycket, eller då får ni flytta ner dem, helt enkelt. Europaparlamentet styr över många fler saker idag än vad man gjorde för 5 år sedan. Man har direkt inflytande över budgeten på många områden. Man beslutar över forskning och utveckling. Man kan bestämma över pengar till exempel för att bygga Norrbotniabanan. Det är man med och bestämmer om. Och så vidare. Man har mycket mer makt idag än man hade för 5 år sedan. Men det är klart att det direkta inflytandet över vardagen i våra liv, det bestämmer vi om den 14 september i höst. När vi går till valurnorna i kommun, landstings- och riksdagsvalet. Vad gäller den nationella politiken, då har vi 3 prioriteringar, och det tror jag står på inbjudan till den här dagen. Det är jobben, vi ska få ner arbetslösheten i Sverige. Det är jobben, ska bli fler jobb och att människor ska kunna ta de jobb som kommer. Det vill säga att vi ska satsa på arbetsmarknadsutbildning, på vuxenutbildning och att människor som är arbetslösa faktiskt kan ta de jobb som kommer. Det andra är skolan. Att skolan blir så bra, att ungarna går ur skolan med tillräckliga kunskaper för att kunna gå vidare i gymnasieskolan och sen plugga vidare på högskolan om man vill det, eller komma ut på arbetsmarknaden med de kunskaper man har från gymnasieskolan. Skolan måste bli bättre. Skolan ser man idag att skillnaden i skolan ökar. Skillnaden för möjligheten för ungar att faktiskt gå ut grundskolan med fullgoda betyg minskar, och möjligheten för ungar att göra det är allt mer beroende av hur många böcker mamma och pappa har hemma i bokhyllan, det vill säga mammas och pappas studieerfarenhet på olika sätt. Skolan kommer vara vår andra prioritering. Den tredje är välfärden, äldreomsorgen, sjukvården och rätten att få den omsorg man behöver och har rätt till den dagen man blir gammal eller den dagen man blir sjuk. Alla betalar vi skatt och alla har vi rätt till en god omvårdnad. Det kommer vara våra 3 huvudövergripande prioriteringar, självklart. Som sagt, vad gäller jobbfrågan så har vi satt upp målsättningar att vi ska jobba för att se till att sysselsättningsgraden bland kvinnor och män blir lika hög. Vi vill också jobba för att se till att förändra villkoren på arbetsmarknaden så att vi får ner andelen visstidsanställningar. Det är väldigt många som idag går väldigt lång tid och blir visstidsanställda. Man kan gå 10, 12, 15, 20 år på korta vikariat, korta anställningar, och arbetsgivare snikar sig runt den lagstiftning som faktiskt finns. Det där måste vi få bukt med. De som oftast drabbas av den typen av anställningar, det är yngre kvinnor. Det är inte bara yngre kvinnor, men det är oftast yngre kvinnor. En annan viktig för oss viktig arbetsmiljöfråga, kan man säga att det är. Det är rätten till att kunna arbeta heltid, att få arbeta heltid när man vill det. Vi tycker att grunden för alla jobb ska vara heltid. Sen ska man ha rätt att jobba deltid om man vill, om man vid det tillfället i livet verkligen vill det. Men rätten att jobba heltid är för oss självklar. De som idag inte jobbar heltid är nästan alltid kvinnor. Och därför är även det en jämställdhetsfråga. Rätten att jobba heltid hänger ihop med det som kallas för delade turer, som vi också vill motarbeta på olika sätt. Det kan vi prata lite mer om senare. Välfärden som helhet, hur den hanteras, hur den struktureras, är väldigt mycket en fråga för en jämställdhetsfråga, en frihetsfråga för kvinnor. Alldeles nyligen gjorde Kommunal en undersökning, i höstas tror jag att den gjordes, som visade på att det är ungefär 100 000 personer
i huvudsak kvinnor, inte enbart, men i huvudsak kvinnor, som antingen tvingas gå ner i arbetstid eller faktiskt helt sluta sitt jobb för att äldreomsorgen inte är tillräckligt bra. Eller kanske det är till och med så att det är för långt i äldreomsorgen. Det vill säga att man tvingas att ta hand om sina föräldrar. Det där är säkert en dålig reform för den föräldern som vill ha friheten att umgås med sina barn, sina vuxna barn, som jämlikar. Och kanske bli omhändertagen på de sätt man vill, behöver bli omhändertagen av någon som är utbildad. Det är svårt att ta hand om en äldre person som är skör och gammal. Den här äldre personen som hade velat bo på ett äldreboende, hade velat bo på ett bra äldreboende med hög kvalitet, mår inte bra av det här. Men det är också så att den person som skulle ha jobbat faktiskt får gå ner i arbetstid, hade ett jobb. För det är de människorna som kommunal har räknat. De människor som har ett jobb får gå ner i arbetstid eller helt sluta sitt jobb. De lämnar alltså en arbetsplats och arbetsgivaren tappar en kompetent arbetskraft på grund av att äldreomsorgen inte funkar. Det är ett slöseri med kompetenta människor som vill och kan arbeta. Och det är nästan bara kvinnor som det handlar om som tvingas hamna i den här situationen. Så att satsa på välfärden och få välfärden att faktiskt fungera som den utjämnande, som det skyddsnät och som trygghet vi ska ha i vårt samhälle, det är i sig en viktig jämställdhetsreform för de kvinnor som genom att äldreomsorgen är bra och barnomsorgen är bra faktiskt kan arbeta med ett vanligt lönearbete på ett tryggt sätt. Det var precis den argumentationen som Olof Palme en gång i tiden använde när han byggde ut barnstugorna, som det hette, som nu heter förskolan. Vi måste återigen se över och bygga ut så att vi har en bra omsorg, och nu handlar det nog kanske framförallt om äldreomsorgen och sjukvården, för att se till att kvinnor har samma möjlighet att arbeta som män. Så jobbet är den största frihetsreformen. På skolans område så handlar det, ser man ju idag, vi behöver jobba med många olika saker på skolområdet. Skolan, resultaten i skolan går ner och kunskapen i skolan går ner. Jag tror att ni alla såg rubriken när PISA-rapporten kom i december förra året. Att vi hade den största försämringen av något OECD-land sedan förra PISA-rapporten. Man ser att försämringarna sker på lite olika sätt på olika ställen. Det är läskunnighet och det är matte och det är olika ämnen som vi faktiskt försämras i. Generellt så har ju flickor bättre betyg än pojkar. Flickor har bättre betyg än pojkar, men mår sämre i den svenska skolan. Stressas mer i skolan, ställer mer krav på sig själva. Flickor presterar mer, men mår sämre. Och vi måste se till hela eleven för att barnet och sen ungdomen ska kunna gå ut i skolan och bli vuxna människor som kämpar vidare i den riktning som man själva väljer, oavsett om det är kontakter på högskolan eller i ett jobb. Vi måste se det, och för att kunna göra det så vill vi satsa på fler lärare i skolan, men också fler av andra vuxna i skolan. På en del ställen så kan det handla om att man behöver flera fritidsledare, för att lärarna som finns där kanske är tillräckligt många, om de hade tid att vara lärare. Det kanske är så att lärarna som finns där är rätt till att vara just lärare. Om det kommer till, som sagt, fler fritidsledare, eller om idrottshallen blir bättre, eller om man satsar på en kurator till, eller vad det nu handlar om för någonting, det vill säga andra vuxna i skolan. Vi måste ha mer resurser till skolan, och där säger statsministern att skolans problem är inte mer resurser, utan skolans problem är organisationen. Vi säger att det är både och. Skolan behöver mer resurser, men skolan behöver också ses över hur den organiseras. För vi måste använda de resurser, de duktiga lärare och de duktiga andra människor vi har i skolan på rätt sätt. Skolan behöver också, som sagt, se till att vi ser alla elever, och då måste man ha lärare så att det räcker till. Välfärden, skolan och jobben kommer vara våra huvudprioriteringar under hela den nationella valrörelsen. Men jag tror att ni kommer känna igen väldigt mycket också i den lokala valrörelsen, eller hur det var, säger jag och nickar där. Och det gäller att vi kommer att hålla fokus på, det är ju att när man sedan fattar beslut och genomför reformer, att vi då inte är könsblinda för de beslut som fattas, utan att vi ser till att när vi till exempel satsar på högskolan
att vi satsar på utbildningar som attraherar olika grupper i vårt samhälle från olika geografiska delar, men framförallt både kvinnor och män i utbildningarna. Vi måste se till att både pojkar och flickor får hjälp i skolan, och vi måste se till att välfärden, där ska vi ta hand om alla människor och alla ska ha rätt till en bra utveckling i välfärden. För oss är jämställdhet på något sätt ändå grunden i vår politik. Jämlikhet. Jämlikhet är det som drivit oss väldigt länge. Så har du åt dem att sluta jobba nu? Ja. Ja, fick du äta en semla då eller? Jo, de fick en liten paus. De var jätteglada. Ja, vad bra. Semmeldagen blir annars imorgon. Vad heter det? Grunden i vår politik är ju jämlikhet. Jämlika samhällen där alla människor har samma möjligheter till utveckling. Samma möjligheter till att söka jobb, samma möjligheter till att plugga, samma möjligheter till att helt enkelt ta livschanserna, är starkare och friare samhällen. En helt, kanske den viktigaste delen i jämlikhetspolitik är ju att se till att jämställdhetspolitiken är en helt viktig del i den, i jämlikhetspolitiken. Att kvinnor och män har samma möjligheter att faktiskt leva sina egna fria liv. Och då måste hela samhället funka. Jobb, skola och välfärd. Utöver de tre områdena. Det svenska samhället, påminns man om när man är utomlands, är trots de stora utmaningar som finns kvar ett av världens mest jämställda samhällen. Vi har massor med utmaningar kvar. En av dem är lönegapet. Det är ju i huvudsak en förhandlingsfråga. Män tjänar i genomsnitt 3,6 miljoner mer än en kvinna under ett yrkesverksamt liv. 3,6 miljoner kronor mer tjänar en man i genomsnitt mer än en kvinna under ett yrkesverksamt liv. Lönefrågan är en sak, och en av anledningarna till att män tjänar mer under ett yrkesliv än kvinnor är det ojämlika uttaget av föräldrapenning. Dels är det ojämlika uttaget av föräldrapenning när barnen är små, när barnen är bebisar, något år eller två sådär. Men det ojämlika uttaget av föräldrapenning när barnen är små leder ju till att man är hemma mindre som man när barnen är sjuka och går på dagis eller förskola. Men det leder också till att kvinnan oftast är, det är oftast kvinnan som går ner i arbetstid om någon ska jobba kortare tid. Det vill säga, det är oftast kvinnan i ett förhållande som jobbar lite kortare tid och tjänar mindre under ganska många år när barnen är små eller lite mindre i alla fall. Så att det här lönegapet som är mellan kvinnor och män i Sverige hänger väldigt mycket ihop med föräldrapenningen och hur vi ser på vem som har hand om barnen när de är små. Vi tog beslut på vår partikongress om att vi ska jobba mot ett ökat jämställt uttag av föräldrapenningen. Det vill säga män. Männen måste ta ut en större andel av föräldrapenningen. Detta för att kvinnor ska kunna jobba, men huvudsakligen för att barnen faktiskt mår bra av att både mamma och pappa är hemma och tar hand om barnen och lär känna ungarna. Så det är visst är en jämställdhetsfråga för kvinnan, men det är också en fråga för att barnen ska få en bättre relation med båda föräldrarna. Lönefrågan är en av de viktigaste, och en av de få rakt politiska sakerna att komma till rätta med detta, det är föräldrapenningen och hur vi ser på föräldraledigheten. Det kommer att vara en prioriterad fråga för oss under nästa mandatperiod, att på ett eller annat sätt öka pappors uttag av föräldrapenningen. För det är papporna. Jag börjar med att säga öka jämställdheten i uttaget av föräldrapenningen. Men det är inte det handlar om. Utan det är pappors uttag. Man ser att i lesbiska relationer, då tar båda mammorna ut ungefär lika mycket. Så ser det nästan alltid ut. Men i heterosexuella relationer så är det alltid mamman. Nästan alltid mamman, så jag tittar på Fredrik, som tar ut mer än pappan. Ganska mycket mer. Och det leder till stora förändringar rakt genom livet vad gäller intäkter under arbetslivet, men också vad gäller pensionsnivåer när man väl går i pension. Så föräldrapenningen är det vår största jämställdhetsreform, och därmed den nyckeln vi måste på något sätt fortsätta vidare framöver. Så att prioriteringarna
är jobb. Fler jobb ska det vara. Ni lever i ett län med låg arbetslöshet, men i hela övriga Sverige så är arbetslösheten ungefär 8%. Här är den lite drygt. I den här staden är det, tittar jag på Niklas, eller Yvonne, 3. Det vill säga lite drygt hälften, lite knappt hälften på vilket val man räknar ifrån. I alla fall. Så här är det låg, men i övriga Sverige ser den ungefär 8%. Det är skyhögt för mycket. Vi har inte råd med det. Människor slösas bort. Samhället blir fattigare. Både ofriare och fattigare. Jobben är våra största prioriteringar. Den andra är bättre skola. Och den tredje är stärk välfärden. Men kom ihåg att rösta i Europaparlamentsvalen, för det påverkar också jobben. Det påverkar i sin tur, som sagt, möjligheten för en jämställd utveckling. Nu skulle jag vilja ha lite hjälp, för jag skulle egentligen inte vilja stå här och prata en hel timme. Utan jag sitter och funderar på vad ni funderar på, Birgitta. Så är det. En massa olika saker. Niklas har inte hört vad jag har sagt, så du får inte säga något. För jämställdhet är väldigt, väldigt mycket olika saker. Vi tittade på kollektivtrafik. Jag är stockholmare av födsel och ohejdad vana. Och när man tittar på kollektivtrafiken, så brukar man, om någon frågar mig vem åker kollektivt, då säger jag att ju yngre och ju mer tjej du är, desto mer kollektivt åker man. Men det är också så att ju yngre och mer tjej man är, desto mer positiv är man till kollektivtrafiken. Desto mer ser man det till och med som en lite hippare, lite modernare att åka kollektivt än att åka bil. Så det finns, könsmönsterna finns där i alla, på alla politikområden. Finns de där. Och könsperspektiven på alla frågor, hur man bygger, vad man bygger, var man bygger, har en jämställdhetsperspektiv på sig. Och det gäller som sagt att vi klarar av att ha på de glasögonen när vi bestämmer om framtiden, både här i Luleå och Norrbotten och i Sverige och i EU. Där blir det en stor utmaning, men det går även där. Ja, tack! Du pratade väldigt mycket om, alltså, jämställdhet mellan könen och så. Fattade man ett beslut i EU-parlamentet i Strasbourg om EU 2020, där det ska vara 40-60 eller 60-40 i alla bolagsstyrelser. Mm. Hur har vi tänkt jobba mot det och hur, alltså, är det 40-60 eller där vi ska vara, eller ska det bli mot 50-50? Snarare. För det här kommer som en direktiv. Kommer det göra. Ja, jag skulle försöka tänka mig att man har rätt att säga 50-50. Nu får Fredrik hjälpa mig. Jag tror vi har sagt 40-60. Vi vill ha jämställda bolagsstyrelser. Men att det är väldigt svårt att säga om man har 9 personer i en styrelse att man då ska ha 50-50. Utan att man ska ha en jämställd styrelse, en jämställd bolagsstyrelse. Vi är beredda på lagstiftningsvägen för aktiebolag. Och se till att det kommer in kvinnor i bolagsstyrelserna. För det behövs kvinnor i bolagsstyrelserna. Vi är beredda att gå den vägen, för vi ser att det händer ingenting annars. Och det är där, om man sen säger 40-60 eller 50-50. Jag skulle gissa att vi har rätt att säga 50-50. Men vi har inte rätt att säga 70-30 om kommissionen har sagt 60-40. Men jag tror att vår riksdagsgrupp har hamnat i 60-40 i de kommissioner vi har lagt nu. Annars blir det väldigt knepigt nämligen, om man har styrelsen som sagt med 9 eller 7 personer eller sådär, så blir det faktiskt svårt helt enkelt att nå den här lagstiftningen. Hur var det? Och bästa sättet att nå det är att ha socialdemokratisk ledning. För att Dagens Industri gjorde en översyn av alla kommunala bolagsstyrelser och konstaterade att det såg ganska eländigt ut, med ett undantag, Luleå. Där vi hade jämställda bolagsstyrelser i våra kommunala bolag. Och då frågade de en av våra ordföringar, Mona Blom, som är ordförande för vårt energibolag, hur det kom sig att det såg ut så i Luleå. Och då sa hon väldigt tydligt att det berodde på att det var socialdemokratisk ledning väldigt, väldigt länge. Och att vi i partiet har varannan damernas just det. Så att det påverkar absolut. Vad roligt att höra att ni har lyckats med det här. Det är många kommuner som inte lyckats med det i bolagsstyrelserna. Att man är lite sämre just bolagsstyrelserna. Vi har i våra kommunfullmäktige runt omkring i Sverige, så har vi 49% kvinnor och 51% män som är invalda.
Så där är vi också väldigt nära, ja, vi är så nära 50-50 som man kan vara utan att det är 50-50. Och det är en stor styrka för oss att vi har varvade listor och att vi har hälften kvinnor och hälften män, eftersom man helt enkelt har olika perspektiv på saker och ting i livet och genom livet. Nu tror jag att det är du, för det var ingen... Om det inte var någon annan före. Nej, jag tror att det är du. Okej. Peter heter jag. Kul att du är här, Karin. Min fundering är, gäller också lönegapet delvis, eftersom Norrbotten speciellt har en väldigt könssegregerad arbetsmarknad där kvinnor befinner sig i vård, omsorg och skola till största del, och männen i industri, transport, gruva, skog och så vidare. Och funderingen, eller liksom något att ta med sig, är ju hur kan man jobba politiskt för att ändra på den stora strukturella skillnaden mellan kvinnor och män? Mm. Det är nog en av de svåraste frågorna som vi har gemensamt att hantera, men det är också kanske en av de viktigaste. Dels så är det ju själva lönen som sådan. Men sen det här med att man inte har rätt att jobba heltid om man vill det. Det är mycket vanligare i den offentliga sektorn än på andra ställen. Det är offentliga sektorn och handeln som det ser ut på det sättet. Så att till att börja med så förväntar... Vi sänker mäns lön. Det är ju en väg att gå. Jag tänkte inte riktigt så. Men det är klart att man kan göra det. Utan man kan börja med att se till att alla som vill jobba heltid ska kunna jobba heltid. Alla tjänster ska vara heltid, så man åtminstone får en heltidslön. Och att man sen jobbar vidare för att successivt se till att... Jag tror att det är så här enkelt. Att kommer vi om 10-15 år kunna få sökande till äldreomsorgen, förskolan, omsorgen om funktionsnedsatta och så vidare, så måste vi fundera både på arbetsvillkoren, alltså arbetsmiljön, men också arbetsvillkoren i form av lönerna. Och det betyder att man måste titta på hur man hanterar pengarna på andra änden i kommuner och landsting. Både skattenivåer men också, ja, prioriteringar på olika sätt. Vi kommer inte kunna anställa folk, för tjejer, unga tjejer kommer inte tolerera att jobba till en del av de löner. Det är mest tjejer som söker jobben i de sektorerna. Men tror vi, kommer inte tolerera att göra det. Tror vi får den här flanellskjortegubben även om lönerna var lika, liksom? Ja, men jag kan jobba i vården, det är lugnt. Jag byter mitt gruvjobb mot det. Jag vet inte om de ska byta dem sådär, men jag tror att det är fler unga killar som skulle söka sig till de sektorerna om man hade en friare arbetssituation, det vill säga man hade en arbetsmiljö, en arbetsplats som var man fick bestämma över på ett annat sätt än vad man får på en del ställen idag. Att man har en arbetstid som faktiskt är heltid och så lite högre lön. Då tror jag att man skulle få fler unga killar att söka sig dit. Sen är inte jag säkert, en del av de här flanellskjortegubbarna som du uttryckte som jobbar i gruvan, de passar väl i gruvan. Men det borde vara en del flanellskjortetjejer som söker sig dit också. Det händer också. Ja, och det borde kanske vara några till tjejer som kände att de vågade söka sig dit. Så vi behöver jobba på båda delarna. Men det svåra är att få upp lönenivåerna i den offentliga sektorn. Men det måste till. Vi pratade tidigare idag om bristen på sjuksköterskor. Vilket delvis beror på det. Faktiskt. Man vidareutbildas inte i sjuksköterskeyrket för att man förlorar rent krasst rent ekonomiskt på det. Och då lägger man inte ner den tiden emellanåt. Vi jobbar väldigt mycket i den här kommunen med heltid, och då har vi haft ett bra tag och vi sliter på med delar turer. Men nu vill jag återknyta det du börjar med, att det är ju en komplex, det är väldigt komplex, och det börjar egentligen med att vara förälder. Därför att de villkoren så olika ut för män och kvinnor när det gäller att ta hand om barnen. Det är dagis, man ska ha mellanmål, och det är inte lika bekymmersamt för männen på SSAB att jobba skift som det är för kvinnor. Så egentligen handlar det om hela det du säger nu. Börjar man hjälpas åt att sköta sina barn, då skulle vi kunna få mycket, mycket mer män i vården. Och det skälet att först och främst inte barn också, att omsorg på det sättet. Men visst, för vi kan se till exempel läkaryrket som gör vård och omsorg. Vi kan se psykiatriyrket, mentalskötarbiten. Det är lite olika status på de här delarna också, vad man sköter om, så att säga. Så att det är en komplex, himla svår ekvationer. Det är inte så enkelt, och just precis det att kunna ta hand om. Att det inte är det, om vi kallar det knapp, så som man kan säga ibland, att här uppe i tondalen i alla fall. Så tror jag att vi skulle få massor med killar som skulle passa alldeles för träffet och skulle triva som fisken. Ja. Vi har några väldigt goda ambassadörer här som har bytt från ett traditionellt manligt arbete till att gå in i vården. Och det är många, många, på många, många sätt också friare, därför att du har inget löpande band som du har i produktionen. Så att
Jag tror att jag har en resa på, men det började hur du började med här. Hur tar vi hand om våra barn och vänner hem? Det är inte lika villkor för en heltidsarbetande kvinna som för en heltidsarbetande man. Det är värre än så. Jag har inte koll på vad jag säger. Men jag tänker lite grann också det här med föräldrar. Det du pratar om att det här att uttaget av föräldradagar är väldigt viktiga. Därför att dels utifrån jämställdhetsperspektiv mellan liksom kvinna och man och utifrån att barnens helhetsperspektiv. Men det finns en annan dimension också som jag tycker är viktigt. Och det är det att i arbetslivet så kan det vara så att man förväntar sig att kvinnor tar ut mer, vilket gör att man diskrimineras. Vet man att uttaget är jämnt så kan man inte heller diskriminera unga kvinnor än män på det sättet, utan det blir liksom en förväntan om att det är en naturlig del av livet att få barn och att man ändå är yrkesverksam. Så jag tycker att det är väldigt viktigt att jobba för ett delat uttag så mycket man kan just för att komma över det här. Ja, du har rätt i det. Förväntarna från arbetsgivarna är ofta att det är en kvinna som blir gravid, att det är hon då som kommer att vara hemma. Min äldsta barn är 17 år, det börjar bli några år sedan, men det är inte 100 år sedan i alla fall. Och jag gick tillbaka och jobbade när han var 7 månader. Och då sa de på mitt jobb, som var ganska på ytan radikal arbetsplats, så sa en av mina arbetskamrater så här: nej men oj då, ska han redan börja på dagis? Han har en högst kompetent pappa, sa jag då till henne. Men det var liksom ryggmärgsreaktionen på Olof Palmes internationella centrum, en arbetarrörelsearbetsplats som jag jobbade på då. Så jag kan tänka mig hur det är om man jobbar på en elfirma eller i en gruva eller på många andra ställen faktiskt. Ja. Nej, men jag tänkte också att det handlar ju om självbilden av Norrbotten, som vi själva har ansvar. Det är vi som lyfter fram bilden av att män inte ska vara hemma med barnen i lika stor utsträckning som kvinnorna. Och då kan jag bli så trött och tänka att jaha, för det vi pratar om här, det vet vi redan om. Alltså vi vet ju att män måste bli bättre på att vara hemma med barnen. Och vi vet att kvinnor också måste vara beredda att låta papporna vara hemma med barnen. För det är ju inte bara ett problem som männen står bakom, utan hur vi gör det tillsammans. Men då vill jag ha lite mer hands-on. Vad gör vi då? Liksom? Alltså, vad kan var och en ta på sig som ansvar att själva fundera kring när vi går hem? Och så vad kan vi göra, var och en av oss, för att det ska förändras? Alltså, hur påverkar vi de här familjerelationerna att vara mer öppna och nytänkande? Och jag tänker, kan kommunpolitiken göra någonting? Så vad kan jag göra som privat eller RFSL eller så? Mm. Ja, jag vet inte, det är en öppen fråga och jag alltså söker svar. Jag tycker det är oroväckande att jag såg nyligen en undersökning som visar att just vabbandet är jätteojämlikt här i Norrbotten. Är det det? Det är mer ojämlikt här än på övriga Sverige. Ja, det var nyligen en undersökning som visar att 2/3 av alla som vabbar är kvinnor, 1/3 är män. Men det är inte okej, 2013-14 tänkte jag säga. Ja. Nej, det är inte okej. Det är det faktiskt inte. För du skapar den där strukturen och förväntningen hos arbetsgivarna, ja, som sen är jättesvår att slå hål på och slå myt på när kvinnor hamnar efter i löneutvecklingen och som sagt tvingas gå ner i arbetstid. Och då tänker jag, då kan vi peka på problemen. Det är så här, men vad satsar vi då? Om vi ser att de finns. Jag tror att det är lättare som hjälper i de förhållanden eller i de äktenskap där man lever med ungefär lika löner. Men det kan ju vara så att en arbetslös mamma och en välavlönad pappa och så har man nyss köpt hus. Jo. Då är det knepigt. Så man skulle vilja skicka med något nationellt för att fundera kring det. Den gemensamma familjens inkomst eller något. För jag tror att det finns många, många mammor som, och pappor som skulle dela, men deras ekonomi går åt skolan. Rent så. Är det två lärare jag har själv? Två sådana. Det är inga problem alls. Det händer ingenting hos dem. Jag tror att du delvis har rätt, men jag tror att du inte 100% har rätt, för jag tror nämligen att när det är tvärtom, när man har högavlönad mamma och en relativt lågavlönad pappa, så skulle ingen tro att den här mamman inte stannar hemma med barnet minst halva tiden. Så att det är både en ekonomisk, utan då mäcker man till det, man har 9 månader sedan graviditet på sig att planera, ofta lite mer tanketid innan. Och man mäcker till det där på ett eller annat sätt. Man hittar ett sätt att hantera den ekonomiska situationen. Så att det handlar både om ekonomi. I vissa fall gör det, finns sådana fall, jag vet det. Men oftare tror jag att det handlar om attityd faktiskt. Säkert är det så. Mm. Det är och. Jo. Föräldrapenningen är nyckeln. Tänk vad de är avundsjuka på oss i andra delar av Europa, ska jag säga. Att vi överhuvudtaget har föräldrapenningen och att det är just en föräldrapenning och inte en mammapenning faktiskt.
Men den är ju inte, som sagt, ökad jämställdhet. Så pappors uttag måste öka, mäns uttag måste öka. Du har rätt, föräldraförsäkringen är viktig, men barnomsorg dygnet runt. Precis. Är oerhört viktig. Och nu har vi så tur här i Luleå att vi har jättebra på den fronten. Mm. Vi har bortåt 200 barn som är inskrivna i nattis, som vi kallar det. Men det är också viktigt. Men sen skulle jag vilja lyfta upp en helt ny fråga som kanske är den viktigaste av alla, och det är mäns våld mot kvinnor. Som vi absolut inte får glömma i valdebatten, både nu inför EU-valet men också i senare inför höstvalet. För det är kanske den viktigaste av alla frågor, och där handlar det ju om makt också. Mm, ja. I allra högsta grad handlar det om makt och någon slags negativ och skev bild av hur man behandlar andra, eller hur man absolut inte får behandla andra människor egentligen. Mäns våld mot kvinnor är ett jätteviktigt område på massor med olika sätt. Dels att jobba med att kvinnor som blir utsatta för våld faktiskt får det hjälp och stöd de har rätt till. Att man får flytta därifrån, eller mannen ska flytta därifrån rättare sagt, för det är ju oftast det handlar om. Att polisen har de resurser som finns och att vi uppmärksammar och kommer ihåg. Jag är inte så övertygad om att det är så mycket lagstiftning som egentligen behöver förändras. Det behöver säkert förändras lite grann. Men huvudsakligen handlar det om att polisen måste ha de resurser som behövs. Åklagarna måste ha de resurser som behövs. Och kvinnojourer, kvinnocenter och stödstrukturer runt omkring måste på olika sätt ha de resurser som behövs. Sjukhusen måste veta vad de ska titta efter när det kommer in kvinnor till sjukhusen, så att man kan hjälpa kvinnor. Och det, männen måste få stöd. Exakt. Männen måste få stöd och komma ur saker och ting. Det är en jätteviktig fråga på olika sätt som man ser händer. Förskolan är också det, och ni ska vara stolta över er kommun med nattis och hur det fungerar med att ha nattöppna förskolor. I den kommun som jag bor i, där säger borgarna att vi inte behöver några nattöppna förskolor, så vi har faktiskt ingen i hela Stockholms stad. Vilket är helt märkligt. Ingen. Det har funnits ibland. Men vi har ingen permanent nattöppen förskola. Så är det. Det man också ska fundera på där vad gäller förskolorna, det är ju öppettiderna för de dagöppna förskolorna, om jag får uttrycka mig så. Där man ser att förskolornas öppettider minskar. Både genom att man bestämmer sig för det, eller att de facto barnen går hem och då känner föräldrarna stress över att gå hem och hämta barnen tidigare. Så det finns många som idag, kommunerna runt omkring i Stockholm, där förskolorna faktiskt stänger vid 4-tiden redan, 4:30. Och då bygger det på att någon jobbar deltid. Eller att man har sådana jobb att man kan gå runt varandra i olika typer av flexa och skiftjobba och vad man gör för någonting. Och det är nästan bara högavlönade tjänstemän som har den möjligheten. Oftast är det så. Eller att kvinnan går ner i arbetstid, för det är alltid det. Så ni ska vara stolta över eran nattöppna förskola. Det var också något som vi bestämde på partikongressen, att alla S-kommuner egentligen ska ha det. Alla har inte det idag, utan vi får jobba på dem. Det får vi hjälpas åt med. Bra. Nej, jag tänker där att det handlar om att modernisera vår egen syn på behovet av nattöppna förskolor. För jag har haft möjlighet att följa vår förskoleenhet här i kommunen. Då blir man ju verkligen påmind om att det inte alls är en bild man många gånger har. Att det är järnverket, det är sjukvården och så är det ungefär där det håller sig. Utan poliser, taxichaufförer, restaurangpersonal, alla som jobbar ute på köpcentrum, Storheden, bensinmackar. Det är ju mycket, mycket bredare. Och i jakten på att ändå ha någon form av 24-7-samhälle där man förväntar sig att man ska kunna handla 23 på kvällen, så är det ju så otroligt korkat att inte se det som en naturlig del med nattöppna förskolor. Och den tydliga delen tänker jag också att det är ett fåtal barn som har kanske behovet av att sova över. Ja. Utan väldigt mycket handlar ju om timmarna efter 17 och fram till 22. Det är inte beroende på ålder eller
är man mindre, ja, men då är det bäst att sova över för att man behöver något att lära sig för att få vandra klara. På andra sidan, är man lite äldre, ja, men då kan man hänga kvar där och de hämtar en och man sover hemma. Så det är ju en verklighet som är helt annorlunda än den debatten egentligen om man vandrar. Gud, du med någon slags lugn norrländska kan gå in i Stockholms kommunfullmäktige och säga ungefär just det där. Så får vi se vad finansborgarrådet svarar. Det ska bli intressant. Jag håller helt med dig. Vi har en gammaldags syn på vem som behöver obekväma dagis förskoletider. Oavsett om det är att sova hela natten eller bara hämta och lämna tidigt på morgonen eller hämta sent på kvällen. Det är alla möjliga yrkeskategorier idag faktiskt. Det förändrar sig. Arbetsmarknaden förändrar sig faktiskt. Hörrni, ni? Får jag ställa en fråga? Yes. Jag bara en fråga till. Och det, när vi arrangerade den här veckan så tänkte vi att vi ville locka så mycket folk som möjligt. Alltså olika typer av människor. Men min farhåga är att vi lockar mest kvinnor i vanlig ordning. Att det är jämställdhetsfrågor, antingen för kvinnor. Feminismen är en kvinnofråga. Vilket det såklart inte är. Så jag tänkte så här, har du några så här slående argument som du tänker att vi kan ta med oss att vi kan möta, när vi möter män på stan, så här, hur ska vi uppmuntra de männen att också komma på sådana här föreläsningar och ta del av de här frågorna? Varför är det viktigt för alla? Tänkte jag säga något. Om man inte lär sig vara en jämställd man, om man ska vara lite krass och man är lite yngre, så kommer man inte träffa de roliga kvinnorna. Så är det, man vill göra det. Det tror jag är ett väldigt bra argument. Men det andra är att man ska vara lite mer seriös. Att jämställdhetsfrågorna, jämställdhetspolitiken i Sverige, man går tillbaks historiskt. Så en av Olof Palmes största arbetsinsatser, politiska insatser, det var just jämställdhetspolitiken. Att lyfta in kvinnor i politiken, men att också börja med som sagt barnstugor som sen blev förskolor. Och så vidare. Jämställdhetspolitiken, det var en av hans viktigaste områden. Det ledde till att Sverige sågs på också var ett framtidsland och ett framgångsland och ett land som var liksom i framkanten på väg någonstans framåt. För att vi vågade bryta ny mark. Och vill man våga bryta ny mark idag, då är det väldigt mycket jämställdhetsfrågor handlar om. Eftersom ojämlikheten mellan könen faktiskt består. De kanske är något annorlunda. I vårt land kan de på ytan, och på vissa håll också, är de kanske något mindre än vid den tiden, men de består. Och vill vi ha ett land där alla människor faktiskt har samma möjligheter, då är det rätt mycket på jämställdhetsområdet som man måste jobba. Så de män, oavsett ålder, unga och gamla, som vill att Sverige ska fortsätta vara ett framtidsland, ett land som ligger i framkant, de måste också intressera sig för jämställdhetsfrågor och feministiska frågor. Annars kommer de halka efter som individer och de kommer inte kunna hjälpa till att se till att Sverige går framåt. Sen beror det på vad de är intresserade av för något. Om det är utbildning eller om det är vad det är för något, så finns det en massa sakfrågor. Men det tycker jag är huvudskälet faktiskt. Palme gjorde det en gång, vi kan göra det igen genom att föra tillbaka jämställdhetsfrågorna på den politiska dagordningen och se till att Sverige är där längst fram i kampen för kvinnors rättigheter och därmed för ett friare och bättre samhälle. Detta var ett radioprogram från Radio S som är socialdemokrat i Luleå. Vill du veta mer om Socialdemokraterna i Luleå kan du gå in på webben www.socialdemokraterna.se. Och vill du komma direkt till Socialdemokraterna i Luleås sida, så fortsätter du efter www.socialdemokraterna.se och slår /får/alla/arbetarkommuner/Luleå/Hemny. Du kan också gå till vårt kontor utanför ishallen bredvid korvgubbet, där vi har vårt kansli för Socialdemokraterna i Luleå. Midgårdsvägen 11B 97334 i Luleå är adressen. E-post till Luleå Socialdemokrater är info@luleå.sap.se. Ordförande är Britt Westerlund och hon har e-post britt.westerlund@nll.se.
NLL är ju Norrbottens läns landsting, som ni kanske vet. Västerlund stavas med dubbelt V. Britt har också en mobil som hon gärna tar emot samtal på. 070 539 4195. 070 539 4195. En ny ombudsman, eller rättare sagt ombudskvinna, har vi på telefon. 89021. 89021. Hennes mobil är 070 666 9020. Vår administratör heter Kristina Falkenlöv och har telefon 89020. Och hennes mobil är 073 057 9165. 073 057 9165. Och e-posten till Kristina Falkenlöv är kristina.falkenlov@luleå.sap.se. Luleå Socialdemokrater har också skaffat sig en ny verksamhet i centrala Luleå. Verksamhetslokal alltså på Hermelinsgatan 18 bakom polishuset. Och postadressen dit är Midgårdsvägen 11B 97334 Luleå. Ni är mycket välkomna till den nya verksamhetslokalen. Där är det aktiviteter då och då, och den socialdemokratiska medlemsvärvargruppen Agera samlas då och då där, liksom S-grupper i olika nämnder och styrelse. Så titta in på Hermelinsgatan 18 då och då och se om det finns verksamhet. En kaffetår kan vi alltid bjuda på. Radio Est, som är socialdemokrat.